tillbaka till en ny video på min kanal. Mimmi heter jag och varje söndag lägger jag upp videos där jag sitter och sminkar mig och pratar om true crime eller konstiga, knäppa, sjuka, helt galna händelser som har hänt runt om i världen. Om du tycker om sådana slags videos så tycker jag att du ska prenumerera på kanalen, gilla och även trycka i den lilla ringklockan så får du videos uppdateringar av mig varje söndag när jag lägger ut någonting nytt och smaskigt och sjukt som har hänt i världen. Så mina kära vänner, vad ska vi prata om idag? Idag ska vi prata om en sekt som heter The Ant Hill Kids. Och den här sekten alltså, wow. 1947 så föddes en man vid namn Roach Theroux. Ursäkta mig om jag säger fel nu, men Roach Theroux. Han levde i en väldigt religiös familj, en katolsk familj som, ja, de var väldigt, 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 väldigt inne i den katolska läran. Roach pappa var medlem i en sekt, så han var uppvuxen med just det här tänket om sekter och sånt där redan men när han föddes. Det har varit med han i alla dagar liksom. Roach beskrevs som en väldigt trevlig ung pojke. Han var väldigt utåtriktad, kunde föra sig, kunde föra bra med samtal, han kunde vara väldigt extremt vältalig och han hade lätt för att uttrycka sig, så att han beskrevs som en väldigt duktig pojke liksom. Han hade lätt för skolan, han hade lätt för vänner, han, ja, men var liksom inte riktigt en outsider om man säger så, utan han var som alla andra, en väldigt charmig ung man som fick många flickor på fall. När Roach började närma sig och bli lite äldre så valde han då att hoppa av skolan och börja lära sig om Guds lära så att säga. Alltså Gud, han ville gå en kurs för Guds budskap och hela den biten. Han fick för sig att han var en slags profet, att han är den som kommer att rädda hela människosläktet från att dö ut. Han fick för sig att Gud talade direkt till honom och att på år 1979 så skulle jorden gå under. Så han fick för sig att ja, men han skulle bli en profet helt enkelt. Det här steg ju han lite åt huvudet, för eftersom han inbillade sig att Gud talade med honom. I början av 1970-talet så fick Roach för sig att ja, men han skulle fixa en sekt för de överlevande människorna, de som kommer klara sig igenom det här, för att han var den stora budbäraren av de sju gudsorden och hela den där biten. Han började ganska tidigt att få för sig att rekrytera människor till den här fantastiska gudsfruktiga sekten som han ansåg att alla behövde i sitt liv för att kunna komma vidare och lyda Guds budord. Han gjorde som så att han vände sig till människor som hade, som hade någon slags problem, till exempel ekonomiska problem eller var missbrukare, människor med lägre standard i samhället rent ut sagt. Så att han kände att de människorna, de är lätt att vända, att de behöver mig. För att han kände som så att om de behöver mig, då måste de följa mitt Guds ord, då måste de följa det jag känner och tänker och tycker. De är lätt att manipulera, så därför valde han människor som hade lägre livsstandard så att säga. Alltså Roach blev ganska snabbt känd och det gick ganska fort för han att rekrytera människor, för att ja, de här människorna hade ju liksom ingenting. De hade ju inget hem, de hade ingenstans att vända sig, de hade ingen, ja men helt enkelt de hade ingen så att säga. Alltså de behövde ju Roach, de behövde ju någonstans att vara, och han gav dem mat, han gav dem husrum, han välkomnade dem in i sitt liv och från början verkade allting hyfsat normalt liksom. Det enda de gjorde det var att leva efter Guds lära och leva väldigt naturligt. Det fick inte vara några konstiga kemikalier, de åt ren mat, mycket ren, alltså väldigt ren mat. De odlade all mat själv och ja, hela den biten liksom. Så att i början så tyckte de väl inte att det här var så jättekonstigt. Och 1977 så kom namnet Ant Hill Kids. Roach var redan från början ganska manipulativ. Alltså det är ju det han är känd för. Han var extremt manipulativ. Han fick dem att jobba åt honom och de valde att flytta till en avlägsnare plats. Så de valde att bo bredvid en bergsida där de var inne och parteras helt och hållet själva. De byggde upp en ny stad så att säga. Eller Roach gjorde inte. Hans anhängare byggde upp en hel stad medan han satt och tittade på och pekade med fingrarna liksom, så här ska det vara.
Han blev ju som en gud för dem. Han manipulerade dem så pass mycket så att de fick inte ha sina egna tankar. De fick inte tänka, de fick inte prata med varandra om han inte var i samma rum. Och det gjorde han för att liksom kunna manipulera dem på det sättet att de inte skulle kunna prata med någon. Så de tror att de är ensam i sina tankar. Han fick den här rörelsen att verka normal för sina anhängare. Han målade upp som att de levde ett normalt liv. Och ganska snart så hade han manipulerat dem så illa så att de kunde inte riktigt tänka själv. När de hade flyttat upp där på bergssidan så blev det ju bara betydligt mycket värre. För att de fick liksom inte beblandas med andra människor. De hemskolade sina barn. De levde liksom i en sekt. Han, Roach, hade flera fruar. Och han började lite lätt att gå på de andra fruarnas barn, alltså de tidigare födda barnen med andra män, de accepterade inte han. Han tyckte inte att det var okej. Han ville inte att hans fruar skulle ha barn med andra. Och han manipulerade de här kvinnorna så pass starkt så att många av dem faktiskt la ut sina barn i snön så att de frös ihjäl. Och han fick det att verka helt normalt, som att det skulle vara det normalaste i världen, fast vi vet att det är inte det. Det är ju inte alls normalt. Det var liksom, många av dem började ju tänka att det här är inte rätt. Men eftersom de inte fick prata med varandra och inte integreras med varandra och inte föra en normal diskussion med varandra, då kunde de liksom heller inte säga någonting om det, för att de trodde att om jag är ensam, jag tycker så här, och han har ju rätt, han är ju Guds man. Och så att de levde ju mycket i förnekelse, de här som levde efter hans lära liksom. Jag ska bara fixa mina ögonbryn så kommer jag tillbaka när vi knäpper med fingrarna. Så! Nu har jag bryn. När år 79 kom så gick ju inte jorden under, vilket han hade sagt. Vilket fick följarna att bli så här: säger han, alltså stämmer det han säger? Ska vi verkligen tro på honom? Det börjar bli lite knepigt här. Men han hävdade att men det var en missräkning. Gud pratade med mig och jag hade missförstått, det kommer komma längre fram, men bara vi följer hans Guds ord så kommer vi att vara de som överlever och få jorden att bli helt underbar, eller världen att bli helt underbar. Han började att de som redan var gifta skulle han ha tillgång till kvinnorna. Det var väldigt mycket våldtäkter, kvinnorna vågade inte säga nej, de blev så pass sjuka så att de bara lät honom våldta dem. Männen stod och tittade på, hejade på oftast. Han hade som mest 9 fruar som tidigare hade varit gifta med andra män, men det tillät han inte, de fick gå isär. Han lät inte de gifta, de som redan var gifta, ha sexuellt umgänge utan att fråga han om lov först. Och blev det så att det skulle födas ett barn som han inte hade accepterat, och dödades barnet. Den här sekten blev ju snabbt sjukare och sjukare, och myndigheterna började faktiskt reagera. Det var några polismän som kom dit en gång och de såg massa hungriga barn som stod efter kanten av vägen och liksom så här, nej, det stämde inte riktigt. Så att de väljer att ta in Roach Theroux på förhör och även skicka honom på en psykiatrisk utredning. Tänk på nu att den här mannen är väldigt manipulativ. Han var extremt duktig att föra sig, att tala, att få sin vilja igenom, som ni nu redan har förstått. Men det här chockar mig. Alltså det är inte så länge sedan. Det här hände på år 1980. Roach blev tagen på, till psyk, där de ska göra en psykiatrisk utredning. Och psyk, alltså de som jobbar där, läkarna och sådär, de blev så förbannade på polisen för att den här mannen var ju inte alls sjuk, han gör inga konstigheter och det här är helt galet att ni ens har funderat på det här och att ni inte ställer er bakom Guds man, för att han är helt fantastisk och det finns ingenting att vara orolig för. Men vänta nu, bakom stängda dörrar så mördar han sina barn. Men det förstår inte de. De förstår inte att han är så sjuk tack vare att han är så otroligt manipulativ. Så det slutar faktiskt med att psyk skickar dit en man som de anser behöver läka i Guds tjänst. Den här mannen är ju riktigt sjuk och Roach lämnar han och ser efter barnen. Alltså bara där, det är så sjukt. Så den här mannen får ta hand om barnen, han får det på sitt ansvar. Han ska stanna där ett tag liksom och ja, men det är det han ska göra. Han ska se till att barnen har det de behöver.
och hela den biten. Men det slutar ju med att den här mannen får ett raseriutbrott och dödar en av pojkarna på grund av att pojken hade skrikit väldigt mycket den dagen. Eller han dödar inte pojken, pojken hamnar i koma. Så han går fram till Roach och så förklarar han det här: ursäkta, det här hände, jag råkade banka skiten ur ditt barn så att den hamnar i koma. Och Roach, smart som han är: ja, det här är Guds straff. Vi måste på en gång se till att omskära den pojken. För det är det som är problemet. Han är inte omskuren, så det är därför det blev så här nu att han hamnar i koma. Det är därför han har bankat in djävulen i dig, så du slog ihjäl honom. Så nu måste vi omskära den här pojken. Roach väljer då att göra rent ett helt köksbord ungefär. Och på det här köksbordet så lägger han upp pojken. Han häller ren etanol i pojkens mun för att han inte ska känna smärtan för den här omskärelsen. Och sen börjar han omskära honom. Men han ger honom för mycket sprit, alltså ren etanol, så pojken dör. Då får han för sig att nej, men vet du vad, eftersom jag inte lyckades med den här pojken nu då, så de gick ut och begravde honom. Det var inget mer med det, han brydde sig liksom inte. No big deal, barn dör ju. Så att han skickade iväg, eller då fick han för sig att han skulle ta den här mannen då som han hade där hemma. Han skulle ta honom, omskära honom istället, eller kastrera honom, för att han var sjuk. Man ska inte föra sådana gener vidare helt enkelt, tyckte Roach. Så att han är psykiskt sjuk, vi gör så att vi kastrerar honom. Fantastiskt. Den här mannen tänkte, nej nej, det här, det går jag inte med på. Don't touch my balls. Så han fick ju panik och flydde ju fältet och sprang till närmaste polisstation. Och förklarade situationen att det här är någon weird shit going on. Alltså jag är sjuk, men det här stämmer inte. Så att polisen kommer dit och griper Roach. Han sitter faktiskt bakom lås och bom i 2 år. På grund av mordet på lilla pojken. Och de kallar det för mordförsöket på den här mannen som var psykiskt sjuk. Under tiden han är i fängelse så lyder de hans minsta vink i alla fall. Han fick på något sätt tillgång till att kunna nå dem på utsidan så att säga. Så de lever, fortsätter leva hans liv. De fortsätter dansa efter hans pipa. Och de är så sjuka så de vågar inte ens prata med varann när han inte är där. För att, ja men han pratade ju med Gud, så han kommer få reda på om vi vänder oss till varandra när han inte är där. När Roach kommer ut så blir allting betydligt mycket värre. Det han börjar med, det är ren och skär tortyr. Han var ju väldigt arg över att han hade hamnat i den situation han var i. Han ville inte acceptera att han hade blivit tagen av polisen, för att det han gjorde, det var Guds vilja. Så det han väljer att göra, det är att han börjar misshandla kvinnorna mer. Han börjar misshandla männen mer. Han börjar skära av kroppsdelar från kroppen. Det var väldigt ofta han valde att skära bort tår. Det syndes väl inte lika mycket, så att det var väl inte lika misstänkt kan jag tänka mig. Han till och med vid ett tillfälle så tar han en kvinna och förklarar för henne att det är Guds verk. Han vill att du ska skära av dig din arm. Roach, alltså jag kan säga så här, det här är kanske inte så jättekul att lyssna på. Så att är du känslig så lyssna inte på den här delen. Han tvingar fast kvinnan på köksbordet igen. Där han väljer att påbörja sin, ja men han ska skära av henne armen. Den här proceduren tar i flera timmar och hon har berättat i efterhand i intervjuer om att hon var så sjuk. Så hon kunde liksom inte tycka att det gjorde ont eller att det var fel. Utan det enda hon tänkte det var att ja men det är rätt väg att gå för han är Gud. Vilket jag, alltså jag tycker hela den här historien är brutalt hemsk. Alltså det är att, men vi har ju sett det förr. Vi har ju Hitler liksom. Hitler var väl den som vann så otroligt många människor över på sin sida. Fast det han gjorde var helt galet. Så att de här männen är ju smarta fast de är sinnessjuka. Men den här proceduren tog i alla fall i flera timmar. Hon förlorade extremt mycket blod. Han väljer att till slut använda en motorsåg för att såga av hennes arm. Och hon kunde inte ens gråta. Hon kände ingen smärta för att hon fick inte känna smärta för han hade sagt åt henne att hon inte fick det. Alltså det är så sjukt så det är helt galet. Så hon grät inte ens när han såg av henne armen.
Däremot höll hon ju på att dö då, då för att hon förlorade väl väldigt, väldigt, väldigt mycket blod. Den här kvinnan var också en av de kvinnorna som blev tvingade att lämna ut sina barn för att frysa ihjäl och även stå och titta på när barnen skriker och skriker och skriker. Roach menade också på att det var okej att ha med våldta barn, att sexuellt utnyttja barn från åldern 2 år och uppåt. Det fanns liksom inga rätt och fel för de manliga i, ja men alltså speciellt Roach då, det fanns inga rätt och fel eftersom han var Guds sändebud. Så han sexuellt utnyttjade barn, tvingade mödrarna att titta på. De tyckte ju liksom inte att det var fel för att de var så sjuka. Alltså en annan kan ju inte förstå det här, hur man kan bli så manipulerad att göra de här sakerna, alltså det är helt galet. Men det var så det gick till i alla fall. Han sexuellt utnyttjade barn och de fick titta på även sina egna barn. Han hade 9 fruar och 26 egna barn vid ett tillfälle. Han valde också att mörda vissa kvinnors män för att de inte skulle vara i vägen. Han valde att tvinga 2 mödrar hänga upp deras barn över ett bål, över en eld, för att se hur länge barnet överlevde. Han valde ju också att de fick inte gå till läkaren, så att han ja, men tog hand om de sjuka medlemmarna själv. Han gjorde allting han kunde där, operationer och allting. Och ofta operationer som inte ens behövdes, utan han fick ju för sig att han bara skulle leka lite liksom, var lite kul. En del av mödrarna födde faktiskt barnen och valde att lägga ut dem och frysa ihjäl själv bara för att de inte ville att han skulle komma åt barnen och göra illa dem och fortsätta göra illa dem på det sättet de har gjort helt enkelt. En av kvinnorna där klagade på att hon hade ont i magen och han väljer då att lägga henne på bordet, utföra en operation utan sömnmedel. Han slår henne hårt i magen, han stoppade in saker i hennes ända, han skar upp hennes mage och slet ut hennes inälvor när hon var vaken. Och hon dog ut av skadorna, hon överlevde ju inte. Och man kan ju bara tänka den här otroliga smärtan hon fick genomlida för en annan sjuk människa och sen att de andra har blivit så sjuka av den här människan. Så de som bara tittar på och tycker att om det är okej att han får fortsätta med sina galenheter. Alltså det är så sjukt så jag kan inte förstå. Han gjorde även så att han, om kvinnorna inte lydde honom eller männen inte lydde honom eller försökte fly eller någonting, då brände han dem i underlivet med brännande kol. Han förde in saker, alltså typ metall som var bränt i underlivet på kvinnorna så att de blev helt förstörda. Han skar även bort delar av kvinnornas bröst för att han kunde. Till slut så var det en kvinna som lyckades fly och hon lyckades kontakta polisen och berätta hela det här sjuka, helt sinnessjuka händelsen liksom, eller vad det var som hade hänt under flera års tid och polisen trodde ju inte sina öron. Alltså det här var ju så sinnessjukt att de tänkte att nej, så det här kan inte stämma. Men när de började göra efterforskningar, de tog in honom på förhör. Till slut så insåg de att det här var sant. Och Roach blev ju tagen av polisen, han blev arresterad och slutligen så i rätten så blev han ju, han fick ju livstidsfängelse. Han kommer aldrig få komma ut, han kommer aldrig få integrera med normala människor som inte sitter i fängelse helt enkelt. 2009 blev det lite skriverier om honom för att han försökte att sälja sina, ja men sin artwork, alltså sin konst och sin poesi på en hemsida som heter murderaction.com. Och det var väl inte så jättepopulärt helt enkelt. Men det är ju folk som köper det, folk följer ju hans ord fortfarande, sjukt nog. Dock så finns det inga mer dokumenterade fall där de har agerat så som Roach gjorde, utan ja, det finns någon som tror på honom. Så kommer det väl alltid vara i alla slags sekter, att någonstans ifrån så, det är ju sjukt. En annan kan ju inte förstå det, men ja, det var det som hände med Ant Hill Kids. Roach dog också, han dog 26 februari 2011 och då var han 63 år. Det finns nog ingen som gråter, men ja, det var det som hände och tack och lov så fick de ordning på den här sekten trots att det hade hänt så mycket sjuka, hemska,
helt galna grejer under tiden det pågick. Det är brutalt. Och det här är ett av de värsta sakerna jag har läst om. Det är fruktansvärt. Så det var lite om The Antill Kids. Nu har jag sminkat mig, gjort mig lite klar. Så nu ska jag sätta mig och redigera den här videon helt enkelt. Glöm inte bort att prenumerera och kommentera något smaskigt. Säg vad ni tycker om den här serien, så blir jag jätteglad. Ha det så bra så länge. Hejdå!